Hej! Mattias här, välkommen till min kanal på YouTube. Så här års i december så brukar det vara ganska populärt att göra listor över året som har gått. Här är mina 2 listor när det gäller kamerautrustning och digitala verktyg för att göra videoproduktion. Låt mig först bara kort beskriva min filosofi kring att köpa prylar. För jag är inte en prylgalning som man kanske kan tro. Jag har köpt ganska många saker det senaste året, men det finns en anledning till det. Jag försöker köpa så bra grejer som möjligt inom min budgetram för att kunna åstadkomma de sakerna jag vill göra. Det går inte alltid att köpa de allra bästa och dyraste grejerna. Det är inte heller alltid så att de allra dyraste grejerna är de bästa. Men jag försöker hela tiden sikta så högt som möjligt för att kunna leverera den kvalitet och den bredd som jag vill göra. Jag är ganska kluven dock till att köpa en massa saker. Jag försöker hela tiden tänka att köpa begagnat, att använda det jag faktiskt har istället för att köpa nytt och så vidare. En sak som jag kan bli mycket bättre på det är att sälja av de sakerna som jag inte längre använder när jag till exempel köper en bättre kamera. För nu kommer jag börja sälja av grejer i högre takt. Okej, då kör vi! Topp 5 när det gäller kamerautrustning som man kan hålla i handen. Vi börjar med 5:e plats och det är en iPhone i detta fallet, men det skulle lika gärna kunna vara en annan smartphone. Poängen är den att om man har en smartphone som kan filma behöver man nödvändigtvis inte hetsa på att köpa bättre grejer. Just iPhones har jag gjort flera videos med och de är mycket bättre än vad man kan tro, särskilt om man använder lite verktyg och tillbehör som gör saker och ting bättre. Som till exempel om man är i riktigt jobbiga miljöer där det kan regna och blåsa. Ett plastskal som skyddar både stötdämpande och mot väder och vind. Och är man ute och springer, som jag gör ibland, så kan man ha med sig telefonen överallt med hjälp av ett billigt tillbehör. Det här är en grej som man verkligen inte måste ha, men har man möjlighet så kan man lägga lite extra lyxglans på sina videos med hjälp av en drönare. Det här är ett jättebra exempel på grejer som man inte behöver byta upp bara för att det kommer nya och lite bättre saker. Jag valde att investera i en riktigt bra drönare för ett par år sedan som håller hög klass än idag och kommer att hålla ganska länge till om jag inte fortsätter att dränka den i vattendrag. Plats nummer 3 på den här listan är den här grejen som jag har här. En extern ljudinspelare, en Zoom H5 med inbyggd shotgun-mikrofon som kan bytas ut mot andra. Det här är extremt mycket värde för pengarna. Ljudutrustning är relativt billigt jämfört med kamerautrustning och kvaliteten är ofta väldigt hög. Den här är flera år gammal. Man har nått så långt i teknikutveckling att man helt enkelt inte kan trycka ut på samma sätt som man gör med kameror och andra prylar, utan de här är stabila. Just i det här fallet så kan man använda alla sorters mikrofoner. Man kan plugga in via XLR-kontakter och spela in i flera olika spår. Med mera. Det är billigt och bra och absolut en favoritgrej i min kameraväska 2018. Plats nummer 2 över mina topp 5 favoritsaker under 2018. Jag gjorde faktiskt en unboxing-video om det häromdagen. Ronin S. En bildstabilisator som man kan bära med sig och skapa riktigt vackra videoklipp med. Den kommer jag använda mycket under 2019. Min absoluta favoritpryl 2018 är den vi tittar igenom just nu, det vill säga en Sony A7 III. En helt fantastisk kamera som jag har gjort en egen video om. Kika gärna in den. Digitala verktyg som man använder i sin dator eller sin smartphone för att förbättra på olika sätt sin video är också förtjänta av en topplista. Här kommer topp 5 utav digitala verktyg. Låt säga att jag i den här videon vill lägga in en liten oas mitt i öknen, bara sådär. Då kan tjänster som Videoblocks med flera vara väldigt behjälpliga. Det vill säga att man köper royaltyfria bilder och man kan söka fram egentligen vad man vill och använda fritt
mot att man betalar en månadskostnad. Det här kommer jag göra betydligt mer framöver när jag gör lite mer komplexa historier och inte känner att det är motiverat att till exempel åka till Sahara eller Manhattan bara för att filma ett enstaka klipp. Motsvarigheten på det när det gäller musik och ljud borde vara Artlist eller Epidemic Sound. Artlist är nog min favorit så här långt utav de två, då licensformerna är mycket bredare och mer användbara. Man söker fram den musiken man vill använda, man använder den utan att tänka efter så mycket mer. Bara kör! Redigering är en väldigt stor del utav videoproduktion. Det behöver inte vara det, men i mitt fall så är det det. Och jag har alltid kört med Final Cut Pro, det vill säga Apples egen redigeringsutrustning. Det är alltid en pågående diskussion huruvida den är bättre eller Adobes Premiere är bättre. Jag lägger mig inte i den diskussionen, jag har alltid kört Final Cut, jag är bäst på det, jag tycker det funkar klockrent. En av mina favoritverktyg överhuvudtaget är Trello. Du kan använda det till vad som helst. Just i videoproduktion så använder jag det lite grann för att sortera mina idéer och hålla koll på vad jag har gjort och vad jag ska göra härnäst. Plats nummer 1 är textamej.se, en enkel, gratis och knappt färdig första version utav en tjänst som hjälper dig att undertexta videos. Och det där är jätteviktigt och jag har pratat om det i 2 videos tidigare. Jag länkar till dem här uppe. Det här var full fart. Topp 5 när det gäller kamerautrustning 2018 men också digitala verktyg 2018. Några av de här sakerna kanske jag återkommer till och fördjupa mig lite grann i. Du kan ju såklart spola tillbaka i videon om du vill höra något mer. Kontakta mig via sociala medier om det är något särskilt du undrar över kring dessa saker. Du är alltid välkommen att höra av dig. Fram tills dess, prenumerera gärna. Klicka på tummen upp här på YouTube om du gillar den här videon, så ses vi om en vecka igen. Hej då!